Godå. Körni, kameran på. Stick in lite mer. Vi börjar lite långsamt på 50. Kan vi vara
Nej, jag kan inte blocka det där slaget. Skulle någon av er kunna gå emot? Vad kan tejpa du då? Vad tar du bak här nu? Hennes rösten var så faller vita. Ja då, två var lite snällare mot henne. Va? Lägg an. Thank you.
Vilken hastighet är det? Vilken hastighet? Jag hör inte det där. Jag borde tappa den där borta. Käften till fönstret. Nej, men det där är... Jag ser ingenting. Korten meter. Läkertak går sönder. Ja, det går ju bara båda. Hittar du någonting? Det är great work. Wait, it's not paid all. Jag har det på barnen. Vad sa du? Var det verkligen 75% hårt då? Är det inte så utav? Ja, armen. Fight your legs off! Är det rätt? Ja. Jag engagerar jag. Det är ingen bara. Nu var. Jag ska inte hålla. Jag vill informera bara. Jättebra. Bra. Så är det på lite grann så att det var tillräckligt bra. Jag var glad, tycker jag. Ja.
på. Kör det Mats. Det är så här viktigt för er också.